Ja, må hon leva ut i 100 år. Ja, visst ska hon leva, ja visst ska hon leva. Ja, visst ska hon leva ut i 100 år. Fy lever för Amanda. Hon lever. Hipp hipp, hurra. Hurra, hurra, hurra. Gud vad söta ni är. Ja. Jag ser alldeles lite. Jag ska försöka få in rätt radiokanal. 1,91 radiokanal is finish. Ska den hänga med och se vad jag gjorde igår. Tada! Jag sköt en in. Gick ut. När jag kom hit så var det fortfarande ljust. Okej, vi står här. Eller jag står här. Och har kommit hit nu då till Stallebo på fredag. Och vi fick möjligheten att gå ut och pyrscha lite. Och det tackar man ju inte nej till. Så här står jag. Hoppas på att det ska komma ut en hjort. Och då passar jag på att gå ut och pyrscha lite. Och så kom den här fram. Och nu måste jag hitta mina vantar, det är viktigast. Men de är ju inte här heller. Jag hittar dem. Nu är vi i Stallebo, där jag brukar jaga. Och det ligger typ utanför Hycklinge i Östergötlands län. Och idag kommer vi jaga på typ 850 hektar. Så det blir skitkul faktiskt. Och att ni fänger med här. På mitt place. Eller mitt place. Där jag brukar jaga med mina polare. Ja, de släpper hundar om 12 minuter. Så att vi behöver utgå. Och säkerheten först. Får alla komma ihåg. Och sen radiodisciplinen. Det är superviktigt. Inte en massa babbel, Amanda. Nej, Okay. nej, jag lovar. Till alla skyttar. Vem ringer man när man har kört på ett rådjur? Advokaten. För han har koll på juridiken. Där ska jag sitta. Här har jag djuren. Kan man ju se. Jag tror att det är gjort. De älskar att hänga här. Skitjakt. Det här jakthundar har jag har byggt. Oj. Bam. Hon är så jävla osmidig alltså. Aj, kolla här. Fastnar. Jag vet att det inte är den hetaste såten. Men vi kör lite kort alltid. Vi brukar börja med den här och köra lite kortare. Bara för att man ska ha jagat av den. För gör man inte det, tror fan att alla djur är här då. Så vi kör den lite kortare här nu på morgonen. Och sen går vi över till de riktigt heta ställena. Nu är det... bryter vi den här såten. Så patroner ur och så ska vi återsamlas och ställa om. Det är bra att man har två med sig. Här har vi Ville. Det är min lilla kille. Det är en jaktspringer. Född 2018. Han ska ju, det är ju en fågelhund egentligen, men han är med på de här jakterna med och stöter så bra han kan. Tycker det är jätteroligt att springa. Och han ser något roligt där nu. Har ni sett? Där är den första såten. Let's go. Oj, här har någon lång suttit. Ja, nu är jag taggad. Det här är ett hett pass jag har fått. Så nu jävlar.
Det är allt lovligt på rådjur, vildsvin, hjort. Kronhjort är det en tjur och 4 kalvar kvar tror jag. Och vi får också skjuta älgkalv. Så nu håller vi tummarna. Nu kör vi. Snälla, kom inte där bakom. Nu gick första skottet så ett rådjur ligger då. Det är flera upptag runt omkring här så. Kolla, det börjar närma sig känns det som. Låter det så? Gud vad kul. Nej. Kriga va? Jag kan inte sånt där. Det var ju jättekul alltså. Det var ju till att det inte var lovligt. Den kom perfekt där framför mig. Det är det som är så kul att man ser när det så öppnar pass. Vi såg ju jättelångt tidigt liksom. Då är det... Så om det hade varit lovligt hade man också kunnat planera sitt skott så jävla bra. Jag följde det hela tiden och så stannade den upp som sagt. Gud vad kul. Jag tyckte verkligen att jag skymtade typ en dåvind. Det har varit väldigt mycket små grupper liksom, eller ensamma hjortar. Det är jättevanligt här att det är stora grupper. Men det är mycket så här smått. Någon där och någon där. Viktor, om du är kvar där du sköt ungefär så är det en ensam kalv som springer runt lite förvirrad. Sprang bort från mig nu, norr. Den är där bakom. Vi hade kalven på ungefär 150-175 meter kanske. Det är så mycket grenar och skit så nej, jag ville att den skulle komma närmare. Men nu sprang den bort där bakom så vi får ju se om den kommer fram igen. För jag vet att vi har både hundförare och hund där uppe. Där. Jag fick väl lite besök av en hund. Det var han som var efter då kalven nu. Släppte och kom förbi här och hälsade på istället. Jaha. Då bryter vi. Ja, kul. Min första då faktiskt. Ja. Ja. Det var riktigt kul. Ja, det var jävligt roligt. Fin kalv. Ja. Lite mer action var det den här gången. Men synd att jag inte kom åt den där kalven. Den kom ju 2 gånger för mig. Då var det ju där borta. Det var alldeles för långt för det var så mycket pinnar och skit i vägen. Och jag tänker inte ta ett sånt skott för det kändes inte bra. Sen kom den ju en gång till, men då kom den ju här nere. Och det är ju hus där borta. Så jag vill inte skjuta i den här riktningen. Och när den var där, då var den ju också bakom alla jävla granar och skit såklart. Men det var ju ett djur rätt så nära i alla fall. Och sen hade vi älgen. Det är ju alltid kul att se på så nära håll. Vad glad jag blev när jag hörde att det var du. För du sa ju det, att det var första dåvilten. Ja, första doven. Första dåviltet, exakt. Gud vad kul. Jag blir så himla glad när alla andra skjuter. Hela tiden. Det är kul att någon på huken och jag kan inte prata. Så roligt för Albin också. Då blir jag så här varm i hjärtat. Kom igen! Jävlar vilken skogshuggare det är! Så. Eftersom att vi inte fick någon jaktlycka idag heller. Alltså det är inte mitt flyt. Så kör vi på en liten kvällspirsch här. Eller vi ska gå och sätta oss i ett torn. Så får vi se om det kommer ut något. Vi gör allt i vår makt för att få lite bra klipp till er. Nu kör vi.
Okej, då har vi gjort det vi kan. Nu är tiden slut. Man får inte jaga längre. Men jag tänkte på det, att det är många som skriver Gud, du skjuter ju jämt. Men folk ska bara veta hur många dagar som är så här. Som jag har också. Nu behöver inte viska längre. Nej, men det är så många dagar som är så här. Så även om det ser ut som att man skjuter hela tiden på stories och så är det absolut inte så, utan det är så sjukt många dagar som är helt döda. De andra vet var de står. Mika är i fyrvägsforset och Packe på det berömda Wallenheim och hundförarna vet var de ska gå. Nu kör vi dag 2 och vi är hos grannen och jagar idag. Så ja, igår var det ju lite stolpe ut. Det brukar vara mycket mer djur, men det kan vara. Vi hade ett lodjur som gick förbi passgrannen 150 meter ifrån oss. Så då har vi ju haft lodjur på marken. Jag vet inte om det kan ha någonting med att göra, att det var lite tomt. Men nu är vi på grannmarken och hoppas på en lite bättre dag. Men det var en bra dag igår med. Men nu kör vi. Kan du bara berätta kort om Boss? Det här är Boss, en gråvaktel. Han är 2,5 år gammal. Ja, han gör ju mycket framsteg. Alltså. Han var jätteduktig. Ja, nu har han jagat på riktigt bra här på sistone. Så det bådar gott för framtiden. Du har jagat massa djur fram till mig ju. Nu blir det belöning. Om du fixar då. Det är redan prosecco på schemat. Ja, men då får jag champagne, va? Ja, precis. Hej! Nu har vi en annan hund här. Det är gråhund och släthårig foxterrier den här. Hur gammal är hon nu igen? 5. Vad gillar hon att jaga då? Vildsvin. Och lite dovhjort. Alltså, ja, hon jagar väl dovhjort med, va? Ja. Hon är så Det söt. här är ju en riktig hundgårdskorsning. Det här är parning genom gallret i hundgård. Jaså? Och så blev det en skitbra jakthund. Ja. Här har vi Mats. Det är Mats som har ställena som vi jagar på. Eller här är ju grannmarken, men där vi var tidigare så är det Mats som äger det här stället. Världens bästa Mats som jag får jaga med så mycket. Ja, Tassa är 4 år. Hon är dotter till en nästan 13-årig Blixten. Blixten har 6 kullar. Tassa är en av 36 valpar. Och Blixten har vi skjutit typ 430 klövvilt för. Så vi trodde ju det här skulle bli en minst lika bra tjej som pappa. Men hon var sjukt seg att få igång och börja jaga. Pappa var jättetidig. Det är nu när hon blev 4 som hon riktigt har börjat leverera. Men det här året År har är det vi... faktiskt skjutit 10-tal hjortar för en 4 grisar tror jag. Och 3 älgar. Ska hon gå den här såten? Hon får köra nu. Kul. Så nu är det revansch. Nu ska ni se på action. Ta dem nu. Japp. Och sen alla håll. Japp. Okej. Okej. Samma. Japp. Då är vi på plats. Det var mycket spår in. Var det? Jag vet att det är mycket djur här. Men man vet ju inte. Idag skjuter vi alla vildsvin, alla rådjur, räv, alla kron, älgkalv, dovhjort, hind och kalv och sen handjuren får vi bestämma lite själva. Men det ska gärna vara något man vill sätta upp på väggen, så lite större handjur, skovlar. En dovkalv är påskjuten. Vi hade ett upptag precis innanför här. Och det kom lite mot oss, men sen vek det av då. Det har varit lugnt ett tag.
Amanda här. Jag tyckte jag såg en stånghjort nere vid vattnet hoppa från mitt håll höger in i såten. Alla ska på den. Det där ser ut som Julle. Nej, kolla. 300. Jag tror att det var Boss. Julle någon mer. Det var skapligt intressant där borta på grannmarken när jag kom. När det står 4 hundar där på den skadade hjorten. Ja, jag lyssnar. Att de delar på sig, för det är blodspår från den som Källstrand sköt. Så det är frågan om den har börjat blöda efter. Ja, nu gjorde vi patronur och de går igenom lite om något eftersök de ska göra. Jaha, men kanon King. Så patronur ska vi samlas. Då ses vi borta vid samlingsplatsen sen. Jag åker med någon annan härifrån. Hallå! Så jävla cool hatt. Tack. Grattis för födelsedagen. Tack. Han fyller år idag. Prova den här. Den här är nog skönare, varmare tror jag. Aldrig. Jo. Handskrona. Lite liten var han för mig. Vilken? Jätteskön. Alaska. Ja, jätteskön. Hej. Ja. Vänta. Hej, nej, jag ska jaga. Här, kom. Här. Vänta. Jag går uppifrån bygget. Det är Klasses mark. Emil kommer att gå med Ossi från trean som vi kallar det, förbi Burj Khalifa. Så han kommer att leverera till Amanda då förhoppningsvis. Vem då? Ossi, Blixtens son. Yeah. Och sen kommer Christian gå in med en uppifrån vägen här uppe. Ja, då åker vi ut till dagens andra såt. Så nu håller vi tummarna för att det ska bli action. Måste komma något. Måste. Ska se. Och så bara smack. Det är faktiskt med bra. Bam. Ner där. Bam. Och sen är det ju här också. Det här blir bra. 2 rådjur springer in i såten. Där. Där. Ser du? Den kommer hit. Fan, jag var så jävla nära. Jag säkrade av och grejer. För jag tänkte nu, men alltså, fan, jag fick inte läge. Och sen när jag väl skulle kunna skjuta så är så här mycket av ryggen bara. Jag är sån tävlingsmänniska. Och jag blir så här. Det är så jävla nära. Då får jag påminna om det är det som är jakt. Det är så jävla nära alltså. Så nu bryter vi helgens sista såt. Och fasiken, det blev ingenting för mig alls. Men nu hade jag ju både skoven jättenära och rådjuren, flera stycken. Sen var det några spetsar lite längre bort. Och jag blir så... Ja, men ibland känner jag mig så irriterad när jag är så nära. Men då måste jag påminna mig om att det här är ju jakt. Det är ju så här det är. Men det hade varit så kul att få fälla något. Men det kommer. Men ja, jag vill tacka så himla mycket till Mats Regner med familj att vi fick komma och jaga här. Samt även våra markgrannar som vi är på. Den marken är vi på nu bland annat. Så det har ju varit jätteschysst att vi fick komma hit och filma och jaga.
Nu tar vi vår pick och packa och går mot bilen. Här ligger den. Det måste ju varit den här som sprang förbi mig. För det var passgrannen som sköt lite längre bort. Vad fin den var. Tänk vad kul om jag hade fått skjuta den här. Men grattis till skytten får vi säga. Senast när jag var här, då satt jag exakt som alltid. Bara, nej, det kommer inte komma någonting. Så där sitter man där. Och rätt som det var så bara kom hela familjen dovhjort springandes där. Hela vägen fram. Precis här nedanför. Då sköt jag en. Det är så standard för mig. Jag tänker alltid att det aldrig ska komma något. Då kommer det något. Och sen är det alltid när jag inte egentligen borde skjuta för att jag har något annat att göra efter. Typ att man har bråttom till dagis eller vad fan som helst. Då skjuter jag också. Och vi har lite bråttom idag. Så att det kan ju faktiskt betyda tur. Så nej. Idag var det ingenting som ville komma ut. Men vi kände ändå att det är värt ett försök. Bara ge det 1,5 timme. Det primära är ju faktiskt vildsvinsjakten som vi ska köra i natt och imorgon natt med knockpicks. Så nu har vi gett ett försök, men det var jättestilla. Så där då, nu har vi vilat upp oss hemma och vi ska ut och kika efter lite vildsvin. Så jag kommer att byta mitt sikte nu till mitt knockpick-sikte. Det är ett Ace L35 som jag kör med. Sen kör jag även med en handenhet där det finns rangefinder på. För det finns ju inte där på det här. Men det funkar jättebra med en handenhet som har det då. Så ska man få till det här bra. Så. Let's go to the mark with wild boars. Nu har vi kommit till första stället som jag tänker att vi ska kika över. Så vi ska gå en liten sväng på ett fält här borta och så rundar man en skog typ, så kommer ett fält där borta också. Så vi börjar traska och vinden är bra för det här stället. Jag kör ju alltid med min bästa vän. Ser du? Det blåser så. Och vi ska gå så. Det är bra. Let's go. Ja. Nu har vi kikat av några ställen. Men det är dött än så länge. Så nu åker vi till nästa. Det är så typiskt. Men jag kan inte vara still för länge. Jag brukar stå en stund och så kommer ingenting. Då går jag vidare. Så nu åker vi till vårt nästa ställe. Som inte är så långt härifrån. Och checkar av de ställena. Yes! Så där då. Nu ligger en gris här. Fan vad roligt för att det blev en väldigt lång natt. Vi har tittat på alla ställen. Och det har varit så dött. Och sen så tog vi en runda till på det här fältet. Och sen så bara, fan, där står det igen. Så nu har vi smygit fram på den där. Eller vi smög fram på den. Och kom rätt så nära. Men sen så kändes det som att han upptäckte att det var
någonting. Så börjar jag ju springa en liten stund och sen stanna upp. Då pangar jag och den ligger där och la sig direkt. Fan vad roligt. Jag var så trött innan och nu har jag världens energi. Kul! Nu upp hela natten och fortsätter. Den ser rätt stor ut faktiskt. Så man ska inte ge upp. Vi hade tänkt att ge upp då. Så hade vi tittat alla ställen där borta. Och när vi var på väg till bilen tillbaka så står det ju en nassepasse där. Så nu är jag pangtjej igen. Fan, det känns skönt. Så vi går fram och tittar. Jag tror att den kan vara rätt så stor faktiskt. Häng med! Men den var inte så stor som jag trodde. På filmen såg den jättestor ut. Men kolla. Fast så liten var den inte. En fin galt. Oh hej, oh ho, oh hej, oh ho, oh hej, oh ho. Jag kan själv. Ni ska se hur jag kan hålla på. Jag vägrar ju typ ta hjälp. Så jag brukar stå så här. Fy fan. Yeah! Hämta ur bilen. Okej. 1, 2, 3. Sådär då. Då åker vi hem och tar hand om det där. Jag tänker att jag brukar alltid åka hem och ta hand om det. För det är bara 20 minuter härifrån. Och då är det så skönt att ta ut när de hänger. Så vi åker hem till mitt halvdana ställe och fixar. Flåset måste man träna på. Så. Jag ska inte skärta. Vi drar in den där grisen i mitt nya fina slaktrum tänkte jag säga. Men det är inte klart än. Men jag vill bara visa vad jag håller på att bygga här. Det är långt ifrån klart, men i framtiden tänker jag att det ska bli mitt lilla slaktrum. Och så ska jag såga upp i taket här så att det blir mycket högre i tak. Sätta elvinsch och sånt. Men så länge kör vi med det vi har. Det funkar. Så. Okej. Kan jag inte bara orka upp den här? Så. Nej. Och här. Och hej. Så. Jag älskar, alltså det blir så rent när man tar ur hängandes. Det är nice när man har den möjligheten ändå. Jag tänkte ta ett trikinprov och visa hur jag brukar göra. Och då brukar jag bara ta en bit här. Så. Och sen så kan man beställa från Trekinappen gratisprover. Så kommer de i ett sånt här brev då. Och då i det här brevet så är det 2 påsar som man ska lägga det här i. Försluta noggrant. Och så tar vi nästa påse. Försluta noggrant. Och sen får man med så här skanningkoder. Så sätter man en på påsen. Like that. Så tar man upp Trekinappen-provet. Och trycker registrera prov. Skanna. Så. Och ange provmärkning. Och sen är det bara att skicka in det. Jättesmidigt.